Tjena Marksnumman och välkomna till ett nytt 91-avsnitt. Sist så kollar vi in en del av Lindblomers monopolevents förberedning. Vi kollar också in planerna för hur katedralen ska byggas och vad som planerats runt den. Vi går också in i ett mysterium om vem som har rånat Targaryen Market på 4 stacks diamanter. Och vi märker kort därpå att facket också blivit rånat. Hur detta fortsätter får vi se nu. Vi har inte jättemånga misstänkta. Vi har loggar från tiden det skett. Vi har kollat upp backupen från klockan 4 dagen på samma dag, klockan 4 på natten dagen innan man säger. Och från den tidpunkten så har allting varit på sin plats. Vi har haft Smurre gå in där och kolla, och diamanterna här ligger där. Elytrusarna fanns där, 5 stycken. Bensindunken, Enderkästen och de 4 stacksen där uppe har också legat kvar. Så allt detta har skett inom en 22 timmars timespan. Vi är inte mycket närmare än vad vi var innan. Alltså 21 spelare har loggat in och loggat ut. 21 spelare har varit inne och ute under den enda, alltså de 22 timmarna som det var. Som det kunde ha hänt. Ja. Vi närmar oss 700 ungefär. Närmar oss 700 diamanter snudda. Och ingen vet. Alltså det mest konstiga av allt. Det är att ingen vet vem som köpte 4 Elytras. Vi har frågat runt på Discorden. Och vi har liksom försökt hitta. Alltså fråga alla helt enkelt. Vet ni vem som har köpt 4 Elytras? Ingen svarar. Så ingen vet vem som köpte 4 Elytras. Så vi misstänker att det måste haft med liksom rånet att göra. Den som har rånat har förmodligen köpt Elytras också. Men i så fall, varför köpa 4 och sno den sista? Alltså jag tänker mig att vi går igenom hela listan vi har på personer som var inne den dagen. Kolla igenom allas inventories, även om vi misstänker dem eller inte. Jag har uppe ett program just nu som heter Universal Minecraft Editor där man kan kolla folks inventory. Och det visar sig att vi kollar Norris inventory. Och det ser ut som att han har 6 stycken kölkeboxes fyllda med 27 stacks av block av Minecraft-block. Det är över 60 000 diamanter. Är det 27 i varje? Det är exakt 27 i varje. Så att det är inte ens liksom... Det är inte ens att han har lite över eller så här att det precis är snart uppe i. Det ser ut som att han har samlat. Så det här ser ut som fusk rakt av. Men om det här är legit, då betyder det att han är den rikaste personen på servern med typ 20 000 diamanter i marginal. Jag fick det just till 90 000 diamanter. Nej, så här, 15 000 för en kölkebox. Så det gånger 5 blir 77 000 diamanter han i sitt inventory. Men jag har inte kollat igenom alla hans kylkeboxer sen. Alltså han har en kylkebox fylld med iron blocks. Han har en kylkebox fylld med gold blocks. Här har han har en sista kylkebox här. Som inte är helt fylld. Den här har han 9 stycken stacks. Med diamond blocks. Men den sista har 45. Så om detta är legit. Då har han typ 80 000 diamanter just nu. Men det är ju jätte. Och han är alltså rikare än, han är 4 gånger rikare än den rikaste på hela södern. Varför skulle han inte ha sagt något liksom? Vi räknade ut att om jag skulle klå Adam i diamanter, då var jag tvungen att mina typ 3 timmar varenda dag i en månad ungefär. Så helt enkelt hade han velat ta upp i detta, och då har jag typ 3000 diamanter redan från början. Så hade han velat ta upp detta, då hade han behövt mina konstant 3 timmar varenda dag i typ 5-6 månader. Men ja, vi tar väl och kollar igenom hans andra kylkeboxes här också då. Han har flera. Här har vi ytterligare en med diamond blocks allt upp. Så att sex stycken är nu. Ja, det är ju någonting fuffens. Och vi har ytterligare en med diamond blocks, ja. Det här är shit att det måste vara. Och han visste ju att dubblisering var förbjudet. Ja, ja. Ja, det är klart att det är förbjudet. Det är, ja, jag vet att det är förbjudet. Men alltså att han också visste. Alltså att han är uppe i 100 000 diamanter nu. Jag hittar ytterligare en bara. Ja, herregud. Mm.
Och ytterligare en. Men, ja. Men nu börjar det se omöjligt ut. Han kan omöjligt ha 137 000 diamanter i sin kyrkobox. Nej, och jag... Nej, okej, den här var full med sadlar. Just han köpte sadlar. En diamant. Och nu är det inventoriet. Okej, så han hade typ 7 stycken kyrkoboxer. Elytra, tror du då? Inga elytra. Nej, nära 150 000. För jag räknar inte exakt. Jag har skrivit honom nu. Varför har du typ 130 000 diamanter i din ender chest? Alltså, det roliga, allting börjar med att Smurres pengar var borta. Sen blev det fackets pengar är borta. Nu blir det Smurre är rikast gånger 5 på servern. Norrigt då. Alltså, vad är detta? Alltså, det här är... Jag tror inte... Det är lite på dessa servern man har stulit diamanter. Men alltså, nu verkar de där 700 diamanterna helt obetydliga. Ja. Vem hade snott 700 när de satt på 140 000 diamanter? Ingen jäkel hade gjort det. Nej, och inte nog med det. Alltså, låt oss säga att han faktiskt har skaffat det legit. För jag ser ingen anledning varför han skulle fuska. Alltså just Norris. Alltså, det känns inte som att han skulle fuska på något sätt. Och han känns som en snubbe som är värre än Adam när det kommer till arbeta. Ja, fast under korta stunder. Han har liksom bursts. Mm. Så han spelar som en helvete under kostliga stunder. Liksom. Ja, men det känns som att han kunde sitta, han hade säkert kunnat sitta dygnet runt och bara minat upp det här i liksom en månad. Och så var det det. Alltså i sådana fall är han typ omänsklig. Alltså han har ju jättemycket annat ju. Alltså jättemycket annat, andra förpliktelser och grejer typ. Alltså det är bokstavligen inte mänskligt. Du måste sitta ett år, typ 6 timmar om dagen, varenda dag. Hur man lyckas, det fanns en duplication bug. Ja, det finns en duplication bug just nu till och med. Är ni redo för detta? Jag är nog inte redo för det. Emil, bara fråga inga frågor. Vi kan ta allt sånt efter. Vi vill bara höra den här grejen nu. Så bara håll tyst, okej? Okay? Det är så jävla spännande. Du får ta Q&A efteråt. Okej, okay, så Smurre, du har säkert hört att Norris hade 105 000 diamanter i sin endershest. Ja. Och vi har hört från Norris nu att han säger att han har ingen aning var det kommer ifrån. Och han har inte ens knappt varit inne på spelet. Så min första tanke var att han har blivit hackad. Så jag sa till han att byta lösenord på sitt konto, och det gjorde han. Och jag sa också till han att när han väl kommer in på Minecraft nästa gång så vill jag se en screen sharing när han öppnar sin enderchest. Bara för att se om det är mitt program som buggar eller om det faktiskt är där. Och under tiden det skedde, under tiden jag snackade med Norris och höll på med det där, så märkte jag en annan grej. Det är fler saker som är borta än bara det som har försvunnit. Och de sakerna som är borta, märkligt nog, är Norris saker. Och Norris var i samtalet under tiden det skedde. Så han blev helt chockad också. Han har förlorat 28 stycken kyrkoboxes. Och i princip all lagreduktionsgrejer som låg i hans ställe. För att jag släppte ett avsnitt som var så här, liksom, Hult laggar i Nerathia. Vi måste bort item frames. Så jag gick ner i hans lägenhet för att kolla efter bevis på att det var Norris som hade gjort crimet, liksom. Och där nere så är alla de lagreduktionslådorna borta. Helt borta. Och han hade inget aning om det. Han har inte ens varit i din bas sen långt tillbaka. Så jag har ingen aning hur de försvunnit. Och det verkar som att det lär säkert vara mer i så fall. Men det tyckte jag påpekade ännu mer att det är förmodligen i Norris konto som blivit hackat. Eftersom det är hans grejer har försvunnit också. Nu är jag i hans ställe då. Så den här kistan som är här, den är helt tom. Och nere i hans förråd så la vi ut massa kistor. Jag vet inte, vem var det som var med mer? Jag var med Hult och någon mer. Då vem det var. Men här nere så var det i alla fall 28 kyrkobox på den. Vi la en tunna här. Och vi la en tunna här med massa ugnar i. Och massa kol. All kol är borta också.
Så la vi en tunna här, massa kol. Och här inne låg det också en tunna med alla items från de här. Vilket är helt borta. Så att, och han lät genuint liksom chockad över det. Så jag tror inte Marius gör om det. Jag tänker den första reaktionen som någon borde svara om något sånt hände skulle borde kunna vara typ lol, what? Det känns faktiskt legit. Det, ja, men det var ju det han skrev till mig. Ja, ja. Tack, därför make it sense. Lol. Ah. Och sen så lite såhär skattemojis typ. Men vänta, så han har inte varit inne på sistone? Det är det han var inne på den dagen som rånet skedde. Men är det han som har börjat bygga den nya basen? Han har börjat bygga en ny bas, vet jag vad. Så det var han som anställde mig? Ja, just det, han sa det faktiskt. Att Dingo har sett mig varje gång jag varit inne på senaste. Det sa han. Så det var riktiga Norris? Det måste ha varit riktiga Norris, ja. Och tydligen för några månader sedan, eller typ en, två månader sedan någonting, då ska han också ha varit inne en gång. Och då skulle du också ha sett honom, tror jag. Det konstiga är att han sa att han hade en ender chest, en light blue ender chest med 13 000 diamanter. Och det var alla hans pengar. Det sa han till mig innan. Och jag hittade en light blue ender chest, men jag hittade också fyra till. Så liksom då, på något sätt har ju de blivit klonade. Men det knasiga med det är att jag hittade också mängder av klonade magenta chest. Och han hade ingen aning ens vad magenta var för färg. Mm, det måste vara en riktig... Ja, men hade det varit lugnare hade man haft fan master lion liksom. Man... men liksom... jag är ganska jäkligt glad över att höra det här. För att ja, jag med. Jag trodde inte det var honom, samtidigt som vad fan är det då? Jag ville inte tro att det var han. Nej, jag ville inte heller tro att det var han. Om någon hackade Norris konto, varför skulle de gå in, bara sno lite grann här var och sen gå ut och sen komma in månader senare? För vi har bevis på att han hade mindre kölkeboxar av diamanter för 2 månader sedan. Kan man kolla vilka IP-adresser Norrisen har loggat in med över dagen? Och så ser man att det här är den vanliga. Det var det han frågade också. Men, jo, när hände det? Skulle du säga att man kan? Ge mig någon minut. I så fall är det skitbra. Jo, den skriver IP-adress. Det känns som att Norris hade kunnat ta bort kistorna själv. Men när jag frågade honom om det, då, alltså, då blev han genuint ledsen över att ha förlorat 28 kölkeboxar. Och hade han hittat den tunnan där? För han sa att han hade sett avsnittet. Att, fast han hade inte sett den hela vägen ner hit dock. Hade han inte. Mm. Men då låg det ju en tunna här med 27 stycken i. Så om han hittar den och förstör den, då borde han ju förstått det. Då borde han kommit ihåg att han... Ja, nu har jag 27 kölkeboxes i inventory. Okej, så just nu är vi inne i Minecraft på en backup innan, precis innan rånet. Och vi vet att Norris har hackat till sig grejer, eller vi tror att han har hackat till sig. Han säger att ingenting, han visste inte att det har hänt och allting sådär. Men all data säger att det är han, så att det är svårt att riktigt lista ut vem, ifall det faktiskt är han eller inte. Eller, det borde vara honom enligt datan, men jag känner att jag är till och med vän med han för att veta att det inte borde vara honom. Fast jag är osäker i alla fall. Här är hans inventory. Jag har loggat in med hans inventory nu. Vi kan till dag också. Så att det... Time set 0. Okej. Okay. Så i hans inventory så har han det här. Och det är för det första helt sjukt. Han har redan diamantblock i handen. Under tiden. Och massa jävla kölkeboxer i olika färger. Med ännu mer diamantblock här. Så han har mer diamanter än vad vi till och med gissar på. För att hans ender chest har han detta i. Och här är ett diamantblock. Till och med ordnat liksom. Lagt det uppe i hörnet här. Som att det är liksom, det här är klart. Typ. Han har Nurettas lånespade. Han har snott min jävla lånespade. Det sånt har jag också. Va? Ja, men jag fick den av dig. Ja, men du får ju ge tillbaka. Va? Jag har aldrig sagt att någon ska få en lånespade. Det här är vad han har. Det här ser så jävla sketch ut. För att om jag kan inte mycket om så dubbliceringsglitchar. Men om vi ska räkna
liksom Adams dubbliceringsglitch-video. Och det, vi har också kommit fram till via loggarna att det här hände efter den videon. Så vi är osäkra på ifall det faktiskt skedde på grund av videon eller inte. Men det låter troligt att Norris hade kunnat göra det liksom efter den videon. Och i så fall, vad hade du velat klona? Ifall du kunde klona ett inventory av någonting. Förmodligen kylkeboxes fyllda med diamantblock. Om vi drar upp till hans ställe här. Så kan vi se de här kistorna. Det var här var de jag... De är inte helt fyllda. Det betyder helt enkelt att den dagen då diamanter blev snodda, det var då han la i saker i de här kistorna. För att här i låg lyktorna här och grindstonesen här. Vilket betyder att han var i Nerethia och gjorde grejer. I alla fall. Och eftersom han har så mycket kylkeboxes på sig här. Det här säger att sist han var inne höll han på med att dubblicera diamanter. För han hade inte haft hela inventoriet fullt av såna här. Med vissa till och med diamantblock i. Ifall det inte var så att senaste inloggningen han var inne så höll han på med det. Det betyder helt enkelt att på dagen då saker stals. Vi tror inte att det var han som stal någonting. Men på dagen då saker stals. Då hade han detta inventoriet och var tvungen att lägga av sig det någonstans innan han började göra vad han nu skulle börja göra på sin nya bas. Vilket betyder att det finns ingen chans i världen att han inte visste att han hade fler kylkeboxes än ljus blå. Det är allting, säger, datan säger ju helt emot han, men han säger att det inte är gjort överhuvudtaget. Jag snackade ett samtal med han och då sa jag till honom att dina tunnor längst ner där vi gjorde lagreducering har försvunnit. Och då sa han, va? Men det var jättemånga kylkeboxar, sa han då, typ. Och senare har han hållit på, varför går den inte? Senare har han hållit på med det här projektet, ett nytt projekt då. Precis bredvid Nerethia. Och här ligger massa röda kistor. Hur många är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Exakt så många kister som låg på hans gate. Exakt så många jag har hult och smurre, kanske. Jag kommer inte ihåg vem den sista personen var. Men vi tog ner det i alla fall från hans vägg, lade en kista längst ner. Och den kistan, sa jag, den tunnan är borta. Du hade 28 kylkeboxes i den, så här, som är röda. Och han visste inte om vad det var. Men varför kunde han ljuga om det? Nu har vi för fan tillräckligt. Ja, ja, jo, det går inte. Och det är tyvärr. Det går inte att få ihop ekvationen på något annat sätt. Kolla här, till och med kolet som vi la av ligger kvar i kistorna. Han har till och med bara flyttat dem rakt av. Här är Nerethias Light Transport på scenen. Och det kan ju inte vara en hacker, för att det är ju han som håller på där. Och han har ju sagt att han håller på där. Och... Ja, exakt. Här har han massa diamanter. Ja. Oj, oj. Här har han ännu mer diamanter. Men alltså... En till Elytra. Varför skulle han bara ha allting randomly utspritt också? Alltså, det är så här, du lägger väl Elytra och grejer på samma plats? Liksom. Elytra är ändå värdefull. Där om du inte hade cheats. Då är det inte värdefullt längre. Ja, kolla. Till och med föremålsramarna är i den här kistan. Och alla kister vi tog bort från hans hus är kvar i den här kistan. Jag tror knappt mina ögon ens, men det här är tillräckligt mycket bevis. Det berättar inte rånet överhuvudtaget. För att det har vi fortfarande inga bevis på vem det kan vara. Men det berättar ju att Norris har fuskat. Och det vet han om. Det är inte bara någonting liksom som vi tror. Så ja, vi kommer behöva banna Norris förmodligen. Ligger de här kistorna kvar på servern just nu? Jag tror det. Varit där. Jag har sett att det var en massa kistor vid något ställe där. Nej, alla lådor är borta. Jag har bort dem.
Där inne, ja. Okej. Nej, den som var det. Det är en massa andra färger. Är det alla andra färger som var i hans inventory? En, nej. Två, tre. Jo, det är andra färger från hans inventory också. Så att... Men alltså, gud. Ja, det ligger samma kist. Det här bara hände. Mm. Liksom. Men jag förstår inte. Det, här, alltså det är ju no doubt. Det är ju han som gjort det. Vi har kollat IP-adresser. Det finns ingen annan som har loggat in på hans konto. Det enda sättet det skulle kunna hända är typ ifall han syrra loggar in på en annan dator på hans egna router. Vilket då hon också skulle behöva installera Minecraft, veta hans lösenord, användarnamn och våran IP. Plus kunna veta hur man hackar till sig grejer. Och det är liksom... Det går ju liksom inte. Då har man så lite ansvar för sitt konto, då är det ju liksom kör. Men alltså, då är det väl troligtvis han som rånade facket också, rånade Smurre för att han trodde att... Diamanterna är borta, just. Det fanns några tomma kyrkor. Ja. Alla kyrkor som var inne var tomma. Fulla. Ja, det är klart här. Och det var lila kyrkor också som hade diamanter. Ja. Okej. Så kommer det skydd mot virus och hot. Det är så jävla tajmat. Alltså det är fan överlyssning alltså. Ja. Har du fått ett virus? Nej, det är tillräckligt mycket bevis. Så det blir en band för. Nu? Ja. Ja. Det är för tillräckligt mycket. Det går inte att komma tillbaka från detta. Vi har bokstavligen gett han alla liksom... doubts man hade kunnat ge. Alltså det är bokstavligen. Ja, det hade varit en riktigt fair rättegång liksom. Ja, jo, exakt. För mycket fair egentligen. Vi hade redan datan på det redan innan detta, men vi ville bara inte tro. Ja, då är det officiellt. Vi bannlyste honom. Ja, det står inte för andra på servern, det står bara där. Och nu när det är över så vill jag säga att denna videon var såklart överdramatiserad, både från ett roleplaying-perspektiv, men också i redigering. Vi är inte jättesura på Norris och vi tycker definitivt inte han förtjänar något hat på grund av detta. Klart vi är lite förvirrade över det hela, men inte mer än så. I respekt till Norris så frågar jag också ifall jag fick göra denna videon överhuvudtaget. Och han sa att det var okej, vilket jag tackar för att det är en sjukt bra clickbait. Nej, men halvskämt åt sidor. Hata inte på folk generellt, sprid kärlek istället.